Välkommen Patrik Ekwall. Oj, vilken jättestor soffa. Ja, du får väl... Jag gillar om du sitter någonstans? Lite närmare mig här kanske, så ja, om du vågar. Hej alla. Så. Hur är läget? Vad händer med giffarna? Inte mycket, va? Nej, jag ska inte vara onödigt. Börja vara taskig. Det var ja, du ska ju snarare få dem på din sida. Ja, jag liksom. Det är det som är grejen här. Jag är jättetacksam över att ni är här och att jag får lov att vara här på den här fantastiska teatern. Ja, men det är kul att ha det här. Mm, ni känner ju igen Patrik, många av er, jag är helt säker på, som journalist, som krönikör, som programledare, som poddare och allt möjligt inom sportens värld. Han har även ett eget skomärke som gör väldigt snygga sneakers. Kolla här till exempel. Ja. Han är inte direkt någon... Helvete vad det vodka är det här. Typ när man är i Norrland. Ja, nu är du på Deckarfestival. Nej, jag skojar. Han är ingen nybörjare på det här med att skriva böcker heller. Du har skrivit en bok om fotbollsstjärnan Martin Dahlin. Du har gett ut en samling bloggtexter. Du har gett ut en självbiografi om livet som sportjournalist. Och du har också skrivit en väldigt fin bok om din hustru som dog i cancer. Tack. Men nu i år så debuterar du också som deckarförfattare med en internationell action-thriller, kan man nästan beskriva det som heter Kattfisken. Du har ju skrivit länge, men hur kom det sig att det nu blev just deckare? Då gick över på det. Under en ganska lång period så var en del förlag på mig faktiskt om att jag skulle skriva skönlitterärt. Och jag var lite halvsugen på det. Per-Ola Jonasson, som han heter, alltså numera Jonas Jonasson, som skrev Hundraåringen, som hoppade ut genom fönstret och försvann. Han var kanske den som var mest ivrig och tyckte att jag skulle göra det för många år sedan. För att då jobbade han på TV4 faktiskt som redaktör för fotbollsprogrammet Tipslördag. Så då åkte jag sen till honom, till hans hus på Gotland. För att han skulle lära mig att skriva fiction. Och vi var där i 3 dagar. Vi pratade inte om någonting om böcker eller författarskap överhuvudtaget, kommer jag ihåg. Så jag fick inte riktigt blodat tand. Men sen hände det saker i mitt liv. Du var inne på det. Min fru Hanna gick ju bort i bröstcancer. Jag skrev en bok om det som hände. Och jag fick en annan livssituation som innebar att jag kunde inte resa. Jag har en dotter jag måste ta hand om och sådär, så att jag kunde inte resa så mycket. Och då kände jag att nej, men nu kör vi. Och så var det några förlag som var intresserade igen. Och så blev det så egentligen. Det är inte konstigt än så. Det är inte så att jag har haft en dröm i många år om att jag ska skriva en roman eller som många har haft, journalister har haft, utan mer än att jag tycker det är väldigt roligt att göra olika saker, då vi är inne på lite där. Och jag tycker det är härligt att skriva, jag tycker det är häftigt med språk. Och nu fick jag möjligheten att bara sitta hemma och hitta på. Det var verkligen så, det kom till mig på något vis. Jag tyckte det var en otroligt rolig och underbar upplevelse att bara... Nej, men då får väl den här människan göra så här. Och citat till exempel, du vet, i sportjournalistikvärlden när jag har skrivit om och träffat ishockey och fotbollsspelare och allt vad det har varit. Och då har man ju fått rätta sig efter vad de här korkade jävlarna har sagt hela tiden. Men nu och då får man liksom, men nu kunde man ju bara... Kan du göra dem ännu mer korkade? Nej, men, eller man kan hitta på vad som helst. Nu får de väl säga så här som passar dialogen mycket bättre. Det har varit en fantastisk upplevelse på något vis. Det här är ju på många sätt ett internationellt actionäventyr. Det är hjältar, det är superskurkar, det är väldigt spännande miljöer. Vad var det som gjorde att det blev det snarare än kanske en polisroman som utspelar sig i Landskrona eller Malmö? Ja. Eller så jag skulle säga att det är ingen polis som huvudkaraktär i boken. Så därför får jag inte ens lov att vara här, för det får inte lov att kallas deckare. Jo, vi är lite vidsynta där. Egentligen så kan jag väl säga att
Den stora fördelen för mig när jag väl satt i det här, det var att jag hade levt eller har levt ett liv och varit med om väldigt mycket saker jag har upplevt oerhört mycket. Och det blev den stora källan till såväl fantasin som på något vis research också. Alltså mitt liv blev research. Så då valde jag... Dels valde jag karaktär ut efter det såklart till viss del. Men, du visste inte så mycket om polis i Landskrona helt enkelt. Nej, och ett skäl till att jag valde bort polis var det för att det finns fantastiska författare som har skrivit otroliga böcker med sanslösa poliskaraktärer. Det går ju inte att komma ifrån. Och här ska man ge sig in i det. Och två, jag hade fått göra ett omfattande researcharbete för att det åtminstone skulle bli hyggligt trovärdigt om jag skulle liksom på något vis måla upp en polis. Nu valde jag, det var ju lite fegt. Dels valde jag väldigt många miljöer, för jag är i många miljöer som du säger. Reser en hel del. Som jag faktiskt har varit i, som jag gillade och som jag tyckte om att beskriva. Jag valde huvudkaraktärer, vi kan väl ta det. Det är ju en, Frankie Larsson är ju huvudpersonen och han har varit med om väldigt mycket. Ja, han är thai-boxningsstjärna eller har varit. Han har varit, ja. Han rör sig i de här väldigt kändistäta och glamorösa miljöerna. Ja. Han har blivit jämförd med sådana som James Bond och Jason Bourne och lite sådär. Han är också en väldigt snäll människa och han är mån om en liten flicka, vi ska inte säga för mycket här. Nej. Och han vill vara rättvis men är inte farlig och han är snygg och han gillar brudar och lite så. Ska du inte fråga vem han är lik då? Har han någon verklig förebild? Det är ju så, det har jag fått lära mig av de här, jag brukar säga de riktiga författarna som är här, det finns ju många fantastiska, jag känner mig inte riktigt som det är nu, och det har jag fått lära mig att säga, vilket ju är sant, att karaktärer är ett hopplock av väldigt mycket. Ja. En cocktail av väldigt många. Sen är det ju en influencer, jag sysslar en del med influencer, en influencer-tjej. Det är en kvinnlig programledare på TV4 som man kanske kan gissa sig till vem det är när man läser boken, eller hur? Ja, misstänkare. Och sen är det ett svin också, typ så. Alltså inte djuret utan en människa. Ja, nej, men vi har ju en riktig sån ärkeskurk i den här boken. Den här krogägaren, hövdingen. Vem är han? Ja, men tyvärr är han väl en människa som jag känner existerar i allt för stor utsträckning. En man som, förutom att han är vidrig på alla tänkbara sätt, så är han ju framförallt en människa som beter sig otroligt illa mot kvinnor. Som jag tror är taget ur verkligheten på många sätt, beklagligt nog. Men vi ska inte säga för mycket här, va? Nej, men det är han ju absolut. Det är svårt att säga för mycket för man vill inte spoila heller. Men jag vill ändå beskriva den här... alla människor i boken tycker jag själv. Och det finns ju väldigt många människor i boken som existerar i verkligheten. Vilket jag också tyckte var ett roligt grepp att ta. Men jag skulle säga att alla människor i den här boken, alla karaktärerna i boken är människor som i allra högsta grad skulle kunna sitta här i salongen ikväll till exempel. Alltså helt vanliga människor som kanske beter sig på både bra och dåligt sätt. Nej, men det är också, om vi tittar på Frankie, så är han ju en sån superhjälte, men han har ju också tydliga svagheter och han har en känslighet som balanserar upp det här coola liksom, och det finns, de är komplexa. Som vi är människor. Titeln på boken, Kattfisken, pekar ju bland annat på en av de här andra viktiga karaktärerna i boken som du nämnde lite snabbt här, Julia Proper eller Proper. Jag har bara hittat på det namnet, jag vet inte om man uttalar det, men Proper skulle jag säga. Ja, Proper på svenska. Och hon bor på Marbella. Hon driver ett företag som sysslar med så här nätbedrägerier. Det är ju det man på engelska brukar kalla för catfishing ibland. Ja, romansbedrägerier på nätet. Romansbedrägerier, precis. Och det här var ju också en sån sak som gjorde... alltså, catfishing kallas ju det, så det är ju inte fisken då, så att säga. Och på tal om att då liksom undkomma research, så är det så att jag har en ganska stor skara följare på mitt
Instagramkonto. Och för några år sedan så upptäckte jag att det fanns bedragare som stal min identitet, stal mitt namn, stal mina bilder för att påverka andra människor. De är otroligt skickliga och de går på kanske framförallt äldre kvinnor som är utsatta i någon form och lurar dem på pengar. Så det hände mig efter det är några år sedan. Det hörde av sig, det var ju kvinnor framförallt då som hörde av sig och sa, du, så fort jag skickade pengarna till dig så har du slutat att höra av dig. Jag fattade ingenting. Nej. Och då... Men det börjar liksom nästa lite där hur omfattande de här bedrägerna är. Och de är otroligt omfattande. Exempelvis, bara för att berätta hur vidriga de är, det tycker jag att vi kan ta. Och vi får inte glömma att de är skickliga och utvecklas hela tiden. Så när min hustru hade gått bort, då använde de sig av det när de kontaktade kvinnor då framförallt som hade likat mina bilder och kommenterat mina bilder. Då kontaktade de dem, hittade på ett konto med mina bilder. Alla är inte jättehemma på sociala medier, kanske inte äldre människor då. Så de såg kanske inte att det inte var jag. Så det här är ett nytt privatkonto som jag har startat. Vet du vad? Min fru har gått bort. Vi har det lite jobbigt med pengar, jag och Tindra, min dotter. Skulle ni kunna tänka er? Jag skulle behöva 10, 15, 20 tusen. Vilket ju är vidrigt. Och de är så pass skickliga så de kan liksom indoktrinera så pass många människor. Så att de till slut faktiskt skickar pengar. Även om de kanske tror att det är något lurt så kan de det. Det här byggde jag vidare på i boken så för att ändå försöka vara så aktuell som möjligt. Jag tycker verkligen att jag är det när jag skriver och kommer vara det framöver också. Sen är det här en annan typ av catfishing som riktar sig gentemot män som är vanlig. De här männen är det egentligen synd om egentligen. Men de blir ändå lurade. Och här har vi en gråzon då för att män som blev lurade via Instagram till exempel, de anmäler inte det till polisen. Nej, och det tror jag är samma med kvinnor som blir lurade ofta. Att det är väldigt stort mörkertal på sånt här. Det är... Exakt. Du var inne på det här också med att du använder ganska mycket verkliga kända personer i boken. Hur har du tänkt kring det? Är du liksom... Blir det någon slags väga orden på guldvåg? Nej. Eller tycker du att du kan vara ganska fri? Eller? Jag tycker att jag var ganska fri. Det är ju offentliga personer, de flesta, eller alla egentligen. Och jag kände att det var ett roligt grepp. Och jag ville ändå vara så hyggligt aktuell som möjligt. Sen att om Alex Schulman blev förbannad, han har ju alltid varit jättesnäll mot alla människor hela sitt liv. Så får han väl bli det. Så det bryr mig inte så mycket om. Jag tyckte det var... Jag känner att... Ibland när jag läser böcker som försöker skildra någonting som är aktuellt och det händer, Pascal Engmans böcker är lite så, han hittar verkligen nytt och det känns bra, så kan jag ändå känna att boken blir väldigt mycket mer levande någonstans. Och det kanske, så jag har försökt med det här greppet någonstans och jag tyckte det var roligt. Och det har varit, alltså jag vill ändå återkomma till det, hela skapande processen har varit... Jag sitter och skriver och jag är helt värdelös på synopsis. Det är synopsis jag lämnar in. Herregud, det är inte ens i närheten av den här boken. Saker bara kom till mig. Och det skjuts folk och det liggs här och där. Men det är liksom allting på en gång. Och det tyckte jag var... eftersom jag var så låst, kan man då säga, av skapandet, både i tv och när jag skriver för tidningar, av att det ska vara korrekt och det ska vara journalistiskt och det ska vara informativt och det ska vara faktabaserat. Och här blev det bara... You go. Kör. Jag fick ju en fråga till dig också av Helene Gullberg. Hon undrar om det var någonstans i skrivandet som du kände att du behövde ta upp den här skämskudden. Skämskudden? Nej, men vad menar hon då? Tror du att jag tyckte det var dåligt? Nej, mer att hon kanske tyckte att men det här var lite jobbigt att skriva om. Det kan ju vara exakt vad det är. Till att man det kan vara. Ibland var det ju sig så att man ena dagen tyckte man att man var August Strindberg och nästa dag tänkte man att det här är det sämsta, folk kommer skratta åt mig. Men det har jag hört att andra författare tycker också. Men det är klart att det är ju lite snusk alla tantor här inne. Vet ni vad som väntar? Jag kan säga vilka sidor det är så kan ni gå direkt till dem sen. Och det är klart att jag har ju en dotter som är 24 år också. Och när jag skrev de här grejerna så tänkte jag ändå att ska jag låta Vilma, ska hon läsa det här verkligen? För det är ju så när man skriver sex scener, åtminstone i min erfarenhet av det,
att vissa grejer kan man inte googla sig fram till, utan det har man upplevt själv. Så det kände jag väl i så fall. Ja. Men inte annars. Och jag tycker att även om du är aktuell så kan du ju alltid hänvisa till fiction. Så det är klart att du kan göra det. Och det är ju, kan jag ju aldrig göra om jag gör en intervju i Expressen. Liksom. Det är svårt att säga att jag hittar på det för jag tyckte det var roligt. Tack snälla! Tack så mycket, Patrik.